I morgon fredag så är det någonting som kallas för Black Friday. Ett fenomen som har importerats från USA. Och här i Örebro City så rivstartar julhandeln kan man säga med att man delar ut frukostpåsar. Och Stina Storm, vd för City Örebro, varför gör man det? Det gör vi för att vi ska locka så många som möjligt in till stan och köpa sina, göra julklappsinköpen eller unna sig det där extra. Nu använda novemberlönen i City istället för någon annanstans. Men det är inte bara Black Friday. Det har även utropats för första gången en köpfri dag samtidigt. Varför då, Kajsa Grebeck? Ja, det är ju för att man ser att när man går ut med såna här lågpriserbjudanden och sånt så är det lätt att vi handlar på oss en massa saker som vi inte behöver. Man spontanköper, man tänker inte igenom sina köp. Så att det är mycket negativa påverkan på miljö och naturresurser när man, när man köper onödiga saker kan man säga. Och även i andra änden när det blir sopberg. Stina, vad tycker du om ett sådant synsätt? Jag förstår synsättet att man måste tänka på miljön, absolut. Jag tycker det är lite olyckligt då att när vi har en sån här aktivitet för att locka till bra inköp, gott om tid före jul för att slippa stressen, också ska liksom läggas på ett lite dåligt samvete ändå. Det beklagar jag. Och pratar vi stadskärnan så är det ett mer miljövänligt alternativ än många andra. Just utifrån både samordning av varutransporter men också det att man faktiskt kan lätt komma in till stan och du kan shoppa och du gör det med att möta människor och du får liksom de här råden som du kanske inte får om du sitter hemma på nätet utan bara liksom konsumerar på. Vad säger du om det, Kajsa? Dåligt samvete? Jag skulle framförallt vilja säga att vi är inte emot stadskärnehandling utan snarare tvärsom. Och just det här att mötesplatserna, att man kan prata med en som jobbar i affären, självklart tycker vi det är bra, och samordningen av transporter. Utan det är snarare hela fenomenet Black Friday där man sänker priserna på en massa varor, gör snabba klipp, för det är ju det Black Friday handlar om. Att man ska göra snabba klipp, inte hinna tänka efter. Om man har suttit i flera månader och funderat, ska jag köpa det här och hur hållbart är det? Och tänker igenom sitt köp och sen ser att nu kommer det att sänkas. Ja, men då åker jag in då och köper det. Det är ju en helt annan sak. Utan det är ju det här att vi köper på saker som knappt används. Eller saker som man, helt meningslösa grejer, och alla klagar ju på att de har för mycket saker hemma. Men att träffas på kaféer, att mötas, att träffa kompisar ute på stan, det är ju fantastiskt. Sådana mötesplatser behövs ju. Ja, och vi vill ha en levande stadskärna och då måste vi också acceptera att det blir konsumtion även av produkter och inte bara tjänster. Men vi är i det stora hela så är vi inte mot varandra, så kan man ju säga. Utan det är klart att vi vill båda ha en levande stad. Vi vill båda ha hållbar konsumtion. Och stadskärnan erbjuder väldigt mycket, dels tjänstifiering av produkter. Alltså man erbjuder någonting mer än bara en sak. Vi ser att konsumenterna också har övergått till att bli sellsumers, det vill säga att istället, om du vill köpa någonting nytt så tittar man också vad man har i garderoben om det handlar om konfektion. Och ger bort eller säljer vidare så att det inte bara ska vara slit och släng. Så att vi ser en förändring i köpbeteendet och vi ser också att allt fler jobbar med vintage second hand i kombination med det vanliga utbudet. Så att det här är någonting som vi ser väldigt tydligt i städerna idag. Håller du med, Kajsa? Ja, jag ser att det är en trend på gång åt det hållet, och man ser också företag som tar emot kläder. Alltså, jag vet inte exakt vilka, men det tar emot gamla kläder när man köper och då får man rabatt när man har lämnat in det. Och är det fler som jobbar med det eller hjälper till och ser till att det hamnar på second hand, eller även det här med att laga. För det är ju jättemycket som går att laga. Men vi möts ju direkt av handlarna av att nej, men det är ingen idé, det är bättre att du köper nytt. Men skulle vi hitta system för mer återbruk så vore det bra. Likadant hyra ut apparater. En borrmaskin använder man ju inte så där jättemånga gånger själv. Men finns det fler som hyr ut den typen av prylar så ger det ju jobb. Och det här ser vi ju. Det här ser vi faktiskt är på väg att hända. Det är inte bara så att man har ett abonnemang på telefonen, utan det kommer, och det kommer att komma hit också, men det kommer mer och mer det här med att du faktiskt leasar
de där festkläderna eller att du hyr någonting för kortare tillfällen eller sådär. Också att du köper in mer och mer tjänster med proffs. Så att vi är på väg mot en annan typ av ekonomi faktiskt. Och stadskärnan är ju den plats där man ändå, där väldigt många människor befinner sig. Och då kan man passa på att göra det här, inte göra en extra inköpsresa. Inte göra en extra, alltså sitta och göra den här shoppingen via nätet. Men även om man gör det så kommer vi knyta ihop det här med stadskärnan. Det vill säga att du kan handla hemma, men du kan hämta ut i butik och blev det inte rätt. Det vill säga om du gick loss alldeles för mycket, att det också är generösa återlämningserbjudanden. Det vill säga att du har lång tid på dig att ångra dig hos väldigt många. Men det är ju fortfarande så, det kommer ju larmrapporter hela tiden om att vi överkonsumerar och vi har lever som om vi hade 4 jordklot och så vidare. Vilket, borde inte handeln ta ett större ansvar? Jag skulle säga att handeln håller på att göra det också. Och det finns ju konsumenter som kräver mer och mer och det är väldigt bra. Stadskärnorna är ju vinnare av det. Ju mer krävande konsumenter vi har som kräver ursprungsmärkning, som kräver att man också tar emot alltså det begagnade eller det som inte funkar. Och att vi också erbjuder platser där man kan ha olika former av loppisar, bloppisar, retromarknader och sådär för att skapa den här bytesekonomin också som i kombination med det, de nya produkterna och tjänsterna blir en härlig mix. Men givandets glädje då, Kajsa, ska vi inte liksom ha rätt att ge bort saker när vi ser att andra uppskattar det vi ger bort? Ja, om man ger bort saker som folk uppskattar och som inte bara blir en sak på hyllan som man måste ställa fram när den som har givit grejen kommer på besök så är det ju bra. Eller leksaker som innehåller hormonstörande ämnen till, jag kan tänka mig svärföräldrarna kommer med barn med grejer som jag kanske inte tycker att mina barn ska ha. Det är inte säkert att det är så himla bra grejer alla gånger. Men sen finns det ju att ge bort teater, upplevelser, att ge bort och ut och fika tillsammans eller naturutflykter eller andra. Det finns ju en massa andra saker man också kan ge än rena prylar. Så att det gäller ju också att på något sätt se vad är det vi vill ha egentligen. Det kanske inte bara är många saker, men det är självklart att få en gåva som visar att någon uppskattar den. Det vill väl alla ha. Så det har vi ju ingenting emot. Nej. Men en sak som jag tänker på också när du pratar om handlarnas ansvar, så tycker jag att jag frågar ju väldigt ofta om det finns ekologiska kläder, om var de kommer ifrån, om de har någon aning om liksom ursprung och sådär. Och det är ganska låg kunskap. Det är sällan jag får svar. De säger, jo men det här ska ju vara miljömärkt och så kanske det står eko och det betyder ju inte att det är miljömärkt på klädesplagg. Det gör det på mat men inte på andra produkter. Vad kommer ifrån, hur har arbetarna haft eller något sånt där? Då är det ju så här, nej det vet inte vi och det är en hemlighet och det kan inte jag ta reda på. Så att den här att få upp kunskapen kring bland personalen i butikerna skulle ju vara guld värt. Och det kommer, alltså det håller jag med om. Och där är det ju så himla bra när vi har medvetna konsumenter som ställer de här frågorna. För till slut så blir trycket så stort så även om du är anställd och går in och jobbar på timmar så kommer du känna ett ansvar. Jag måste kunna svara på de här frågorna. Jag kan inte bara luta mig mot att ordinarie personal har koll utan jag vill kunna ge god service och berätta om det här. Så att det här tror jag att vi kan göra en resa tillsammans och bli bättre. Ja, och då ska man ju känna till vad de olika märkningarna står Exakt. För. Det finns ju något som heter Ökotex och det betyder ju att kemikalierna redan är borttvättade. Det betyder ju inte att de är producerade på ett schysst sätt. Nej. Men det får man ju ofta höra från personal att här, vi har ett miljömärke. Men det betyder ju inte det. Så att det är ett exempel på det som... Så den kunskapsnivån kring vad är det för någonting de olika märkningarna står för och hur man kan vägleda konsumenterna i att välja ekologiskt eller... Men då kan vi göra så här, vi tar fram en julklapp redan nu. Vi ser till att vi samordnar en lathund som vi förmedlar till våra medlemmar med de här märkningarna. Så man redan nu kan börja bli, vi kan alltid bli bättre tillsammans. Ja, det vore toppen, det gör vi. Ja, det gör vi. Det gör vi. Tack ska ni ha.